Sera Pim! Hallo! Hallo! Jag får lite monitor av micken här. Är ni vakna eller? Det här låter fan med mig i alla fall. Ja, vad kul att se så mycket folk här idag. Jag vet inte om ni hörde mig på P4 tidigare, lokalfyran. Men som sagt, det är kul att vara här med Victor Skatt och William Nicol. Ja, vi ska köra några klassiska låtar för dig, tänkte jag. Och det här är ju så bra, säger du. Vi kör några oklassiska, kanske. Men det är som sagt när Scorpions, när Scorpionerna har lite ledigt, så är det så jävla kul att åka ut med de här två tupparna här. Köra lite mot en klassiker. Många av de här låtarna har inte jag lirat sedan tidigt 90, och några har vi inte spelat alls. Till exempel den första vi öppnade med. Jo, vi körde kanske någon turné, tror jag, men, eller ett par gig, tror jag. Ja, kul för spel. Jag tror det var. Det var första gången idag med de här gubbarna. Hur som helst, jag tycker vi ser på och kör på. Vad säger du? Vill du? Ja! Jag måste ju bara fråga, låter det bra där ute? Jag menar, ni som inte kanske såg oss på det här live, så hade vi ju tre slags volym. Vi hade ju super loud, insanely loud och hospital loud. Hoppas det inte är hospital loud. Ska vi upp med det? Linnea, do you know what they fucking want? Ja, Linnea där borta och Sonjian här sitter här. Min hjälpare här. Linnea, nu kör vi.